Han är idag en av Sveriges mest mångsidiga äventyrare. Han har paddlat kajak till Afrika, han har klättrat i Himalaya, seglat över Atlanten, åkt flygbåt genom Europa och hundsläde i Arktis. Och nu senast då har han gjort sin kanske tuffaste expedition. Han nådde toppen av världens högsta berg, Mount Everest. Han gjorde dessutom den här expeditionen som först i världen klimatneutral, som det heter. Mycket välkommen hit, Johan Ernst Nilsson. Tack. Hur har expeditionen varit? Jag skulle kalla den för heaven and hell. Det är både och. Det är både det mest fantastiska och det mest överjäkliga som man har upplevt. Det är en blandning av det. Det är de mest extrema förhållanden som möts med den extrema glädjen. Så det är väldigt mycket känslor involverat i en bestigning av Mount Everest. Mm. Vi ska visa några bilder här så får du berätta om dem ifrån din expedition. Ja, jag blev trött bara att se det. Det här är genom isfallet. Gick jag 8 gånger genom isfallet och det är 42 stegar igenom. Det här är vägen upp på toppen, sista biten. Jag du ser trött ut där. Ja, jag har spytt ganska rent här. Vi var de första som gick upp mot toppen det året, så att vi var tvungna att pulsa genom ganska hård snö. Det här är Hillary Step, sista biten upp mot toppen på 8800 meter. En av 320 stegar som jag passerade eftersom jag gick 8 gånger genom isfallet. Och det är lite vingligt. Det här är onekligen toppen. Kommer jag aldrig glömma. Svenska flaggan. Väcker mycket minnen. Det här är faktiskt från, ja, det här är från toppen utöver världen. Det fascinerande var att man ser att jorden är ju rund. Ser man när man står uppe på toppen. Och det är en mäktig känsla. Att man ser att på riktigt så hade de rätt de gamla grekerna. Liksom man ser verkligen att jorden är välvd då när man står uppe. Så det var en ganska mäktig upplevelse också, för när jag är på lägre berg så ser man propellerplan som flyger runt lite här var. Nu såg jag hela airline traffic, alla Boeing-plan som flög runt under mig, som flyger till USA, Australien och Indien och sånt typ. Då känner man att man är en bit upp. Men kan du beskriva lite mer hur det känns för oss som inte har varit där uppe? Vad tänker man när man står där uppe? När jag stod på toppen så tänkte jag ganska rationellt, jag tänkte att det här är inte toppen. Toppen är när jag kommer ner. Därför att 70% av de som dör på Mount Everest dör på nedvägen. Så jag var väldigt, väldigt tydlig med att inte ropa hej förrän man är ner för berget. Nytt uttryck. Var du illa ute själv någon gång? Ja, det var jag väl. Jag hade inte sovit på 54 timmar när jag var klar med sista biten. Där. Jag mådde väldigt dåligt, gjorde jag. Och jag kände väl att när jag kom ner från toppen så kände jag att det här är absolut det närmaste jag kommer innan jag dör, kände jag. Så det är absolut det sista. När jag pallade kajak till Afrika så pallade 17 timmar exempel. Jag var jättetrött och jag svimmade och så vidare. Men jag kände inte den här absolut sista jag kunde ge. Det kände jag på Mount Everest då. Är det här den tuffaste expeditionen du har gjort? Ja, rent fysiskt så är det. Sen är det vissa är tekniskt, vissa är mentalt så. Men rent fysiskt så var den svår då. Man går ner 16-17 kilo. Man spyr nästan varje dag. Man har huvudvärk. Så alltså, en dag var det 64 graders skillnad på en timme. Från plus 24 till minus 30 på en timme för solen går i moln. Men hur klarar du det då? Ja, det var ju problematiskt. Även för både för teknik och för mig och för alltihopa så blev det så att det slet ju alltihopa på allting som fanns runt mig då. Det var ju svårt att svårigheten för att man kommer från bastu ner en vak på något sätt. Det blir sån stor skillnad. Chock. Ja, det blir en chock. Mm. Du gjorde ju också den här resan, eller expeditionen, klimatneutral. Mm. Vad innebär det? Det innebär att vi gjorde mätningar då på allt koldioxid som vi använde då. Som var flyg, tåg, bilresa, energi, alltihop. Och sen så omvandlar vi det ihop med Respect Europe, ett koncept. Och så vi omvandlar det till 1.0 kan man säga. Och så återinvesterar vi då i klimatneutrala projekt då. Det var en enorm känsla att stå på toppen av världen. Men jag hade också ett kontrollerat risktagande. Jag var inte beredd att dö på kuppen. Så att jag valde ju många gånger att vissa dagar valde jag att inte gå, exempel. För det var snöstorm och saker. Så att det var en upplevelse. Mm. Jag får tacka så mycket där. Tack så Johan mycket, Ernst Nilsson, tack så mycket för att du kom hit. Och så har det då blivit dags för Ola och värdet.